God morgon och välkomna till sista dagen på min vloggvecka. Jag valde ju den absolut tråkigaste veckan att vlogga på. Liksom att jag typ bara har gjort skolarbete den här veckan och suttit hemma. Från och med imorgon så har ju jag sommarlov. Och kan kanske inte hitta på asroliga saker på grund av corona. Men lite roligare än att bara sitta hemma och plugga. Men jag får väl göra en till vloggvecka någon annan gång. För att jag är verkligen inte nöjd med de här videorna. Så jag vill inte lägga upp den här vloggveckan. Klockan är nu 10:30. Så jag tänkte gå upp och käka lite frukost. Och hämta min dator. För jag nämnde ju innan någon vlogg att min dator är full. Så att jag tömde den igår så att jag kan börja redigera de här videorna. Och alltså jag har sån träningsverk från backträningen igår. Jag trodde faktiskt att jag skulle ha väldigt mycket i låren. Men jag känner typ ingenting i låren. Utan det är liksom här, ni vet, på sidan av röven. Alltså, oh my god. Det är ju typ ont att ta varenda litet steg. Ingen chia pudding idag heller. Varje kväll så glömmer jag. Men här i alla fall resterna av min smoothie bowl. Och lite macka. Nu ska jag ha lite aktiv pluggtid. Så att vi ses om en liten stund. Vad menar du? Att det går så jäkla bra för dig. Ja, nu har jag precis lagt på här med ett litet möte med min partner på United Screens. Jag glömde helt ärligt bort att vi skulle ha möte idag. Men som tur var hade jag lagt in en påminnelse. Så att en halvtimme innan så plingar det till och så bara, just det, jag har möte idag. Men man behöver liksom inte byta om eller göra sig fin för online-möten. Så det var skönt att jag inte fick värsta stressen att dra till något kontor någonstans liksom. Men klockan har blivit 3 redan. Jag har suttit och gjort matte och lite historia. Och sen blev jag lite avbruten i det där mötet. Men vi hade faktiskt ett väldigt, väldigt bra möte. Jag är super nöjd och har massa nytt att jobba med och tänka på och så vidare. Men det är väl dags för mig att äta lunch. Alltså jag är typ inte hungrig än. Men aj. Som mitt träningsverk. Finns ju typ inte någon soppa. Aj, jäklar. Det får väl bli soppa då, vad gott. Inte. Här är morotskakan också. Vi hann aldrig göra toppingen igår eftersom att jag åkte iväg. Men vi ska inte göra det lite senare. Smidig tjej. Sådär, nu har jag torkat upp soppan och ätit upp resten. Så jag ska försöka göra klart mina matteuppgifter. Så att jag kan var ledig sen. Jag är klar. Alltså jag tror verkligen att jag är klar med alla mina uppgifter. Jag tänkte säga forever, men det är ju inte sant. Men i hela high school. Alltså mitt USA-år liksom. Min skola i USA. Och det känns så skönt. Dock insåg jag nu att jag missade min historia klockan 4:30 och klockan är snart 6. Precis som jag missade för en vecka sedan. Fattar ni? Alltså nu ska inte jag ha matte på 4 månader. Så jäkla skönt. Och inte historia och inte spanska. Spanska kommer jag aldrig ha igen om jag inte vill. Men det vill jag nog inte. Det känns faktiskt ganska bra. Alltså lite sorgligt är det ju, men just nu känns det väldigt bra. Som jag sa före lunch är min tanke nu att jag ska lägga fullt fokus på YouTube och Instagram. Kanske lite mer TikTok och så vidare. Så att har ni några videoförslag så får ni jättegärna kommentera här under videon. Ni kan skriva till mig på Instagram, ni kan skriva till mig på... Ja, skriv helst på Instagram. Så ska jag försöka göra allt möjligt som ni kan tänkas vilja se.
Men nu är frågan om jag borde gå ut en stund innan solen går ner så att jag får någon luft idag. Jag har ju verkligen bara suttit här vid mitt skrivbord typ. På riktigt, det känns så sjukt. Det känns så bra att ha all den stressen utanför mitt liv. Men också fett sorgligt. Nu är mitt utbytesår liksom officiellt över. Eller alltså, möjligen att jag kommer kunna vara med på någon graduation senare i sommar. Antingen via livestream eller om det går några flyg. Och beroende på hur situationen ser ut. Men jag kan vara där fysiskt. Men annars är liksom det här slutet. Alltså det var ju mycket mer slut när jag drog därifrån. Men nej, men det här är ändå ett kapitel som jag avslutar också. Jag avslutade liksom 99% av allting när jag åkte från USA. Nej, det känns lite sorgligt faktiskt. Jag hämtar min lilla hatt. Imorgon skulle ju, som förresten är gigantisk på mig. Imorgon skulle varit våran sista skoldag. Och dagen efter det skulle vi ha så här senior breakfast. Alltså i Sverige har man ju, eller jag vet inte om man har det i hela Sverige. Men i Stockholm i alla fall har man ju champagnefrukost. Jag antar att man har det över hela Sverige. Så vi skulle ha någon form av frukost också. Och sen, idag är ju måndag och på lördag hade vi haft graduation. När man får ta på sig den här fina hatten. Och man har också en kappa till typ. Jag lär väl gå ut på en promenad för att rensa tankarna lite och bli glad igen. Alltså vår sista dag är imorgon. Jag trodde jag var klar. Nej, nu skickar min historielärare ut och bara, hej hörni, ni har en grej kvar. Jag bara, men du kan inte komma dagen innan och säga det. Så nu har jag liksom något mer att göra. Jag tittar på massa videos och skriver en text om det typ. Man bara, men om vi kör lite mer pluggdag innan jag tar mig ut på en promenad. Jag tror att vi ska käka middag strax. Men jag tänkte gå upp med den här på så får vi se vad mamma och pappa säger. Hallå! Är det sant? Ja. Nu ska vi då fira min favoritmat. Linsgryta. Och kanske skåla. Skål! Skål för studenten. Yay! Jag började sjunga på. Går det jag har tagit? Nej, vi har tagit studenten. Inte jag har tagit studenten. Vi har tagit studenten. Mm. Så nu har jag den liksom på repeat i hjärnan. Något jobbigt faktiskt. Nu ska hela familjen, eller alltså vi är bara tre, nu när David inte bor hemma, ut på en promenad. Det är lite ovanligt, en måndagkväll. Mm. Vad kallt det var ute. Ja. You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. Nu är det dags att göra toppingen på den här lilla morotskakan. Så det blir någon efterrätt ikväll så här en måndag. Fira min skolgång. Om man nu ska sörja eller fira vet jag inte. Kolla vad gott jag har bakat. Alltså man ser att det är hembakat. Det är lite prickar och kanterna håller på att falla sönder. Jag bakar typ aldrig. Men det kanske blir min nya hobby nu när jag har alltid i världen.
jag blev gift. Alltså gud, jag är typ så töntig som har på mig den här. När vi inte ens skulle ha haft graduation idag. Den skulle ju varit på lördag liksom. Men, ja. Jag vill fira allt jag kan. Vi käkar lite kaka, kollar på nyheterna och såg någon film som jag redan har sett. Men det är nog dags att sova för mig. Så tack för att ni har kollat på den här vloggen och förhoppningsvis hela vloggveckan. Glöm inte prenumerera så att ni inte missar nästa video. Puss och kram, skumbanan.